fan startar man den här jävla skitsaken? Ja. Den är redan igång. Hej Karo, hur är läget? Jag tänkte spela in en liten film till dig. Eftersom att du inte kunde följa med till Florens. Hoppas det ska bli lika kul för dig som det blir för oss. Hörrni, säg hej till Karo. Hallå? Ah, ja, de verkar vara fett slappa. Det är så jävla tidigt på morgonen, du vet. Måste du filma mig? Nej. Tack. Val. Alltså, jag är inte så trött. Hallå. Nej, inte är det så. Jag är trött. Vad gör du? Om du vill ha en så får du fråga. Ta hela dosan. Exakt. Jag har 9 till. Vart sitter vi någonstans på Arlanda? I gate. Vart är vi? Vi är vid gate 35. Gate 35. Ja. Gate 35. Någon väg nu? Jag vet. La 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 la. We have a very nice airport here in Sweden. Nej, det har vi inte. Den är dyr. Damerna har gått till först. Här är en till liten man. En kvinna. En till kvinna, tror jag. Fula. De är jättesnälla. Nej. Jag kan ju för sig öppna den här saken så ser jag lite bättre. Trycker man på open. Mm. Fan vad fula ni är allihopa. Honey bunnies. Mm. Rullstolsrace. Mm. Konstskor du skulle ha. Det tror jag faktiskt jag med. Kisspaus. Då går vi gå med in på damtoa. Ja, filma, filma. Nej. Vad säger du om att stänga av och göra någonting Elsa. Annat för en gångs skull? Mm. Säg hej. Hello. Ja, vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Jag vet inte. låt mig vara... Var ska du? Michael! Michael! Mikael har försvunnit. Mikael! Men alltså vadå? Vad ska vi säga? Vad sa du? Fästingar. Vilken jävla min. Men det är ingen som är med på film. Jag kan lika gärna stänga av. Gör du. En slocket, Mikael. Den har vi där. Hur zoomar man med den här? Är det så? Ja. Här har vi Fredrik. Hallå. Lyckligt ovetande. Vad tar ni med på film? Jag skakade lite mer. Nej, va? Det räcker. Åh, kanske inte ska zooma så mycket. Hej, puttinut. Okej, jag ska igen. Här ska vi se ett präktigt plan. Jävlar, ska vi sitta på det där? Ja, ja. Där är planet. Oh. Det ska vi inte åka med för det är fel gate, men det är ett plan. Ser vi de fixar planet här? Är det det där transportplanet vi ska åka med? Nej, där är fel gate. Det här är ett annat. Det kanske ska till Taiwan, Kina, Bangladesh. Vem vet? Vem vet vem som sitter på planet? Kolla på dem bara. Hello boys. Jag är trött. Är ni taggade? Nej. Jag är trött, jag vill sova. Okej, jag måste sova då. Ge mig en puss. Vad fint. Vi ska äta pizza idag. Jag vet. Idag. Och pasta och parmaskinka. Och kebab. Det måste finnas kebab. Det finns inte kebab. Vad fan. Okej. Ja, så ser plan ut. Om man inte har sett det. Så kul var det. Åh oh, fan, det är oväder ju. Ska vi åka i oväder? Det vågar inte jag göra. Nej, inte jag heller. Oh. Okej, okay, men vi får filma lite mer sen. Ha. Woo, nu lämnar vi Sverige. Fan vad skönt. Jag filmar ut lite. Fan, jag ser... Nej, det syns ingenting. Vänta. Syn, för det är fan ganska coolt.
Ja, innan. Jävlar, det är fan. Ja. Det var mycket coolare innan. Alltså. Vi har maten nu. Okej. Men vi lär ju gå och käka, alltså vi lär ju gå och äta något litet sen. Alltså, vi går med middag vid 7. Ja. Nej, det är tidigt. Men vi äter ganska sent, vart det så jävla tidigt igår. Ja, men jag kommer bara svinna på dagen. Vi borde väl gå sen. Men filma mig så jag kan berätta lite. Ja, alltså om du ska åka hit någon gång, då gäller det att du håller med i pengarna. För typ verkligen alla försöker lura en på pengar. Ja. Och så typ, det var en jätteäcklig kille som försökte tafsa på mig och Fredrik. Det var helt sjukt. Och så typ försökte viga oss där på torget och det var helt stört. Och så kommer det där med sitt jävla miskosi och... Jag kör. Men vad fan, filma mig då? Kolla på den. Men så där har man ju alltid på, kom igen. Hallå? Ja. Ja, så stod vi här på torget och så kommer det fram en kille och vill viga oss på torget. Och vi bara, va? Vad fan är det här liksom? Och så, ja, det var helt stört i alla fall. Han bara, miskosi. Ja. Det var helt sjukt. Va? De bara lämnade oss. Men fan, vänta på!